Hallå på er! Nu är det onsdag den 6 juli och det är dags att börja bege sig. Vi ska knäppa ihop resväskan. Vi ska ta tåget till Malmö nu vid 18 här från Karlskrona. För att vi kommer flyga ifrån Malmö och Karls syster bor ju i Malmö så att vi ska sova hos henne helt enkelt. Så det blir ju supersmidigt, så att tåget till Malmö tar typ strax under 3 timmar. Det blir jättebra det här, vi är så taggade nu. Klockan är strax efter 8:30 och vi har kommit fram till Malmö. Vi har kommit fram till Malmö och ska nu upp till Karls syster och lämna väskor och sen så ska vi köpa lite mat och så. Klockan är ju ganska mycket liksom. Och sen så åker vi ju jättetidigt. Strax efter 4 blir det att vi börjar rulla mot flygplatsen. För sin banan. Vi har gått igenom säkerhetskontrollen. Klockan är 04:55 och ja, vi har varit och köpt lite dricka, någon drickyoghurt och nu är det bara att vänta på att planet ska åka och det är ju 2 timmar. Är vi framme. Klockan är 13:25. Vi har precis kommit till vårt rum. Ni ska få se här. Här kommer man in. Här har vi sängen. En liten soffa. Så har vi balkong ut. Alltså, så fräscht och nice. Alltså, jag är jättenöjd. Och här har vi då en pool. Och alltså verkligen bara ett stenkast bort liksom så kan man ta snacks och drinkar och sånt där. Så är det ju verkligen en pool precis här. Och så har vi ju stolar här reserverade för vårt rum. Och egentligen, vi har ju inte ätit någonting idag. Jag har bara druckit en drickyoghurt så att vi behöver egentligen gå och äta. De har sen lunch till 14:30. Ja, så att det är typ bud på att göra det alltså. För vi har ju inte ätit någonting. Vi har svirat om till tofflor. Nu så ska vi ta oss en liten sväng bort här på området och leta upp, bara typ såhär checka läget, vad saker och ting finns, och framförallt hitta matstället då. Let's go, man är lite sliten nu. Mm-hmm. Ja, man, jag känner bara ett dopp sen, hade varit härligt. Magen, checkat stranden, checkat lite överallt, har redan plockat mina 2 första stenar. Jag får googla på om jag ens får ta hem de här, men det hade jag ju väldigt gärna velat göra. Och jag hade så att säga ögonen mer i marken än på utsikten med havet. Jag hittade så fina stenar, ni ska få se, kolla. Kolla vad fina. Jag hoppas jag får ta med dem, men det borde man ju få. I will google it. Nu så ska vi ta och byta om, sätta på oss badkläder, smörja in oss med SPF.
Sen så tänkte jag att vi ska ta en liten välkomstdrink. För vi har ju all inclusive. Så att då är det bara att ta så att säga. Men det tänkte jag kunde varit lite mysigt. Och sen blir det väl en dopp. Jag är nästan mest sugen på att ta ett dopp i havet. Jag tycker i havet. Vågar du redan? Let's go. Ja, ja. Första doppet avklarat, alltså hjälp vilka vågor. Det är gul flagg så att det blåser mycket. Men alltså det var jättehärligt i vattnet verkligen. Och det var väldigt bra strand. För på, alltså, i Grekland brukar det vara mycket sådana stenstränder. Men det är verkligen sand när man går ut. Så det är riktigt trevligt faktiskt. Nej, här kan man ligga ett tag. Vi är tillbaka här uppe. Carl är ju den som tröttnar av att ligga ner för länge. Så att nu vill vi röra på oss, eller han vill röra på sig, så jag bara okej, jag hänger på. Så att nu är vi tillbaka på rummet, vi hämtade med oss varsin drink på vägen upp. Den har faktiskt väldigt god. Den var lite lik, alltså den är lite lik som spritz, den, vad nu heter. Bara det att den är mer gjord på juice. Oh nej, den gillar inte jag. Men du, du gillar inte att bra spritz? Den var jätte. Den var bäsk. Ja. Gillar du det? Jag gillar ju Aperol Spritz. Ooh. Fast den här gjorde mig på en juice typ. Ska vi ta lite dopp i poolen? Jag ska sätta upp mitt hår. Alltså det är helt sinnessjukt vad mina lockar kommer fram i saltvatten. Wow. Jättekul ju. Alltså jag har fått så mycket lockar. Sen mitt hår liksom har frisknat till efter många år av lite näring. Men jag vill inte ha grönt hår. Så jag ska sätta upp mitt hår. Klockan har blivit 18 och vi har tagit en dusch. Det var väldigt härligt efter saltvatten och solkräm och svett och hela köret. Men jag tänkte nu ta och fixa till mig lite granna. Något lätt smink så. Och sen ska vi börja, ja den låter ju här nu. Börja rulla mot middag. Och sen efter det tänkte vi att vi ska gå lite på gatan här. För det finns massa roliga så här butiker. Och typ så här gå in på en supermarket. Och köpa chips och sånt till kväll. Vi är väldigt trötta så vi vill ju typ ligga ner i sängen och typ kolla på någonting. Så det ska bli skönt. Och jag känner redan att jag börjar bli lite hungrig nu alltså. Det är bra. Okej då. Färdigfixad. Inget jätteavancerat egentligen. Var lite smink. Har lite saltvattenspray i håret efter duschen. Klämmer. Och bara en lång klänning helt enkelt. Så att, nu ska vi börja bege oss mot middagen. Det känns i magen nu. Nu börjar jag bli riktigt curry. Och så currig. Och så ska vi ta någon bild på vägen dit. Cute. Klockan 28, vi har käkat lite. Det var typ såhär mexikansk vibe. Mm. Jag kan ju inte äta jättemycket sånt i och med att det är mycket bröd och så. Men tyckte du att det var gott? Ja, vet inte. Det är inte, det, eller, det är inte som det i Sverige. Att det var tacos, men det är liksom det är inte svensk tacos. Utan nej. Det är riktigt tacos och då är det bönor och grejer. Och ja. Vet inte. Nej, så men, där var det. Ja, det var ganska gott ändå. Nu ska vi ta och alltså, lägga oss lite på sängen. Det ska bli skönt. Och sen så kommer väl solen gå ner nu snart. Och då ska vi börja röra oss ut lite på gatorna. Och kika lite. Men jag är tveksam till att ifall alltså, sådana butiker öppnar. Tror du det? Det är öppet. Tror. Efter 8? De har öppet när folket har ja, öppet. Okay. Okay. Ja. De lever ju på oss. Ja. Så det blir mysigt att gå runt lite. När det är lite svalare också.
Nu har jag faktiskt slängt på mig en ny look. Vi har chillat lite här på rummet. Jag gjorde 2 stycken flätor så här. Supergulligt. Och sen så har jag en tubtopp och en lång linnekjol som jag hittade second hand. Och så har jag mina såna sandaler. Och solen har ju nu gått ner, men det är fortfarande 27 grader ute. Jo, jag har också det här halsbandet från, inte den senaste, men näst senaste kollektionen med Naked. Är du klar för det? Ja, nu ska jag i alla fall gå ut lite, ta en promenad, kolla in ifall det är något öppet, gå in på en supermarket, bara strosa runt lite grann. Har nu blivit 11 och jag tänkte ta avslut den här videon. Jag ser fram emot lite sömn eftersom att vi inte så många timmar natten till idag. Men ni kommer ju få följa med mera under resan, så vi hörs helt enkelt i nästa video. Så får ni ha det jättebra tills dess. Hejdå!